Är på eh, Man kan ju naturligtvis använda GIMP för att generera moln om vi vill ha en high map Och vi kan använda Google för att hitta olika texturer som vi vill ha på våran värld för att skapa oss en naturlig och bra 3D-värld. Det finns andra sätt att göra det på också. Det finns programvaror som bara är till för att generera just världar och jag tänkte vi skulle ta och kika på ett sådant. Vi ska kika på ett program som heter L3DT. L3 DT. Large 3D Terrain Generator står det för. L3 DT är ett program som ser till att generera 3D-värdar. Den genererar high maps, den genererar texturer, normal maps och mycket, mycket annat. Du får massa reglage där du kan bestämma hur du vill att din värld ska se ut och så vidare och så vidare. L3DT är ett program som bara finns på Windows. Och det här kommer jag att visa hur man gör på Windows. Om ni har en Mac så får ni hitta på något helt enkelt. Ni kan alltid åka till någon kompis som har en PC kanske och, och ladda hem och köra det här programmet som faktiskt är tämligen litet. Det är gratis och det är ett tämligen litet program att installera också så ni stör inget större. L3DT i alla fall. Hur gör vi där? Vi googlar på L3DT och kommer fram till bandisoft.com L3DT. Där trycker vi på Download L3DT standard. Laddar hem den här filen och startar igång den och det har jag redan gjort. Så här spännande ser L3DT ut när vi startar igång det. Så för att göra oss en träng i L3DT börjar vi med att trycka på plusknappen där uppe. Här finns några olika typer av maps vi kan göra och en designable map. Designable map är det absolut vanligaste så det kör vi på. Hur stor ska våran värld vara? Ja, vi fortsätter med våran 1024, 1024 och trycker på Next. Det finns hela tiden här sådana här presets, ja, just i den här finns det ingen preset. Men om vi kikar på det här så finns det då olika typer av presets. Och det finns fler man kan ladda hem också för den delen. Men eh, vi kan då välja vilken sorts land, vilken sorts värld vi vill ha. Scottish Highlands eller Desert eller sådär. Eller så kan vi helt enkelt välja i vår lista här. I den här så kan vi då modifiera hur vi vill att våran värld ska se ut. Med den första spaken här kan vi välja hur mycket som ska vara sjö och hur mycket ska vara land eller någonstans däremellan. Låt oss säga ganska mycket land. Hur platt vill vi att förändringarna i våran high map ska vara? Vi kan välja hur mycket vi vill ha på allting faktiskt. Den här gillar jag skarp den här L3DT. Du kan välja precis hur din värld ska se ut här. Erosion när den genererar texturer för din karta så kommer den ta hänsyn till hur mycket erosion ska ha påverkat det hela. Låt oss säga att vi vill ha lite mer erosion. Vi vill ha ett fåtal sjöar någonstans där kan vi ha så mycket sjöar vill vi ha. Så där mycket sjöar vill vi ha. Hur brant eller hur platt vill vi att den ska vara? Lite plattare värld kanske, sådär. Hur stor skillnad? Ja, man får helt enkelt pröva sig fram här. Här kan vi även välja vilken sorts klimat vill vi vill ha. Vi vill ha ett tempererat klimat eller ökenklimat och så vidare och så vidare och så vidare. Man får helt enkelt testa sig fram och göra lite värder i L3DT för L3DT har den stora fördelen att man kan verkligen definiera precis hur man vill att världen ska se ut. Och det finns jättemånga inställningar man kan göra för att på världen precis dit man vill. Och om man är missnöjd så kan man helt enkelt generera en ny värld. Låt oss säga att det där blir bra. Jag vill ha en mapp. Jag vill ha en high field. Jag bockar i alla de här rutorna här. Next. Och jag kan då ändra massvis med andra saker. Det finns inställningar till den baskelse i det här programmet. Var ska solen komma ifrån? Vilken sorts sol vill jag ha? Jag kan bestämma vilken vinkel jag vill ha på solljus och så vidare. Eh, varifrån ska solen komma? Jag kan ändra massvis med saker i det här. Vad det lider så kommer vi fram till vad som faktiskt genereras utifrån det här. Och eh, det jag vill ha är en High Resolution Texture. Så texturen det är ju den eh, för det kommer även l 3 d att generera texturer som vi lägger på, på mattan, så att säga, på golvet. Och den texturen den får gärna vara i fin kvalitet tycker jag, så den texturen den brukar jag faktiskt dra upp så att vi får en 2048. Även om kartan i sig är 1024 så brukar jag dra upp lite grann på texturen där för att få lite högre kvalitet på det hela. En okej-knapp okay senare så sätter l 3 d igång att tänka och den tänker och tänker och tänker och genererar helt enkelt. Den genererar en himla massa saker. Vi har ju pratat om vad den genererar. Den genererar en high map och den genererar texturer och specular maps och normal maps. Och den beräknar hur erosionen har gått åt den här världen. Så det finns en hel del saker som den här håller på att räkna på och eh, även om man inte tror det så vad det lider så blir den faktiskt färdig om några sekunder. Vi kan då se en liten förhandsgranskning av hur det här kan tänkas se ut också. För att få den här uppfattningen om det så tycker jag just den här bilden vi tittar på här ger en ganska bra bild. Vår Texture map i sin förhandsgranskning och där har vi hur texture mappen ser ut på riktigt. Vi har ju sett några olika texturer och här ser vi tydligt hur L3D3 har jobbat fram. Vi har en djup sjö här ute. Vi har lite småsjöar här och var. Och det här tycker jag ser ut att vara jättebra. Så jag trycker på den här Spara med fleras bara saker på. För att spara den här exempelvis på skrivbordet och eh, jag vill göra en katalog åt det här. Ny mapp. Eh, l 3 d Textures. Det är bara en så länge. Sparar vi projektet som mapp exempelvis. Den sparar nu massa gånger därför att vi har fått flera stycken filer här. Vi har en Texture Map. Vi har fått oss genererat en Specular Map som ser ut på det där sättet. Vi har fått en Light Map som visar hur ljus faller i våran värld. Vi har fått en Shadow Map som beskriver hur skuggor faller på den här. Eftersom vi har en ganska platt värld så ser vi bara några små skuggor här och var. Vi har fått en normal map och mycket, mycket annat. Vi kommer att använda alla de här mapparna. Det som vi däremot inte riktigt har fått är våran high map. Så high map, den behöver vi. Vi har en bild där över hur himapen ska se ut, men vi vill ju ha en himap som vi kan använda in i Unity. och Det där är inga konstigheter. Vi kan exportera ut en himap på det sättet som vi vill ha den. Det gör vi på det här sättet. Vi högerklickar på vår hifield. Säger export. Filformatet väljer vi raw. Vi har raw markerat där. Vi kan döpa exempelvis den här till Height och trycka på Spara-knappen och den sparar i katalogen som vi just har skapat. Nu har vi gjort oss en värld i L3DT och mycket värre än så är det faktiskt inte. Vi har skapat en värld och vi har skapat oss jättemånga saker. Jag tycker vi tar och stänger av L3DT för nu har L3DT gjort sitt jobb. Om vi tittar på våra filer som vi har skapat oss så har vi då som vi ser skapat oss jättemånga filer. Det är långt ifrån alla de här filerna som jag faktiskt behöver. Jag behöver faktiskt bara tre. Jag behöver min high data-fil. Jag behöver den filen som heter understreck TN. Det är min normal map. Och jag behöver den som heter understreck TX. Det är min texture map. Resten av filerna vill jag faktiskt inte ha. Så jag tar helt enkelt och tar bort de filerna. Kvar har vi en Normal Map. den som heter TN. Och en Texture Map. den som heter TX. Här ser vi exempelvis hur Texture mappen ser ut. Så de där sakerna vill jag ha. Och de vill jag ha i Unity. I Unity så tar vi helt sonika och drar in våra Normal map och Texture mappen och lägger i textures katalogen. Jag kan även dra in min high-fil och lägga här men det behövs inte. Vi tar och gör det i alla fall så att vi har alla filerna på samma ställe. textures mappen skulle du in i. Så där, <clears throat> Vi har en high-data, vi har en Normal map och vi har en Texture map. För att vara säkra på att det här verkligen är en normal map så tar vi och markerar den. Och säger att typen på den filen är en normal map. Och vi tar och trycker på Apply-knappen så att det där slår igenom. Vi ska inte ha Create from Grayscale på. Där ska normal mappen se ut. Så där vi har en <kör> normal map. Vi har en Texture Map och vi har en high map. Nu ska vi använda det här för att skapa oss vår 3D-värld. Vi säger återigen Create, 3D Object, Terrain. Terrängen tar vi och flyttar minus 250. Och minus 250 så att den hamnar i mitten. De här siffrorna de börjar vi ju lära oss vad det lider. På det sättet så har vi då skapat oss våran normal map. Nu trycker vi på kugghjulet. Går in under import raw. Markerar vår bild. Den la vi på skrivbordet. Där har vi den. I våran asset katalog. Där har vi våran high map. Så vi öppnar den där. En sak med L3DT att komma ihåg är att L3DT texturen och himappen de stämmer inte perfekt överens. Jag skulle kunna visa det här men jag har gjort det så många gånger så jag tar och istället tar och berättar hur man gör. Vi behöver flippa bilden helt enkelt. Vi behöver flippa bilden som kommer ifrån L3DT annars så blir det helt knepigt och sjöarna stämmer inte alls överens så jag flippar den här bilden för att få den på rätt sätt. Terrängen. Ja, vi kan väl låta... Ska vi... Ska vi ha den här 1024 terrängen? Vi tar och skalar upp terrängen till 1024. Och trycker på importknappen. Sådär ser vår terräng ut som vi har skapat i L3DT. Det är alldeles på tok för högt så vi tar och eh... Skala ner den lite grann. 200. Kan det stämma? Fortfarande lite för backigt tycker jag. 150 kanske. Inte 1500. 150 sa jag. Så vi får då hålla på och pillra lite grann på mätarna här tills vi får fram det utseendet vi är ute efter helt sonika. Pixel arrow tycker jag vi drar upp lite grann så vi får en liten jämnare värld också. Låt oss säga exempelvis 50. Här kan vi välja hur backigt och daligt vi vill ha det här. Så, vi har nu fått en high map ifrån L3DT. Jag vill lägga på min textur också så jag trycker på Paint Texture och Edit Texture. Add Texture. Texturen jag vill använda är den där. Och Normalmappen jag vill använda är den där. X och Y-värdena ska vara 1024 och 1024 därför att det är så stor som vår värld är. Så trycker vi på Apply-knappen och här har vi värden med textur och allt. Vi kan nu gå runt i den här världen och se om det här blev riktigt. De mörka partierna här är där havet är. Eftersom vi tog flip vertical när vi importerade den här så blev det här rätt. Här ser vi att här är havsdjupet och där går det ner. Och här är vattennivån. Vi kan även se var vattennivån är här. Det kommer vi att behöva alldeles alldeles strax. Så på det sättet så kan vi då importera en textur. Med hjälp av att vi tog och valde flip vertically när vi importerar den här så blir det helt enkelt bra. Jag tycker vi har kommit en bra bit på vägen men det här vattnet vill vi ju fixa till. Var ska sjöarna vara? För att få sjöar så kan vi antingen under window och eh, Asset store. Drar upp den där så vi ser Asset store. i all sin visdom. Jag skulle kunna i Asset Storen. Söka efter Standard Asset. Det behöver ni inte göra. Och vi hittar Standard Asset-katalogen eller Standard Asset paketet ifrån Unity och importerar det här. Men! Standard Asseten är ett jättepaket. Och jag har ju som bekant gjort. Jag har extraherat. Jag har Faktum är att jag har lagt en del tid på det där. Jag har extraherat. Jag har tagit standard Asset. Och sen så har jag extraherat ut de komponenterna som behövs för en First Person eller för en Third Person. Jag har extraherat ut eh, träd och eh, och så vidare. Och andra ytmaterial och så. Jag har extraherat ut det där så, så vi behöver inte importera hela det här jättepaketet. Det räcker att importera de här små filerna som jag har skapat åt er istället. Så vi tar under Asset. Import package och det jag vill ha är... Nu ska vi se om vi hittar dem. Mina Unity assets har vi där. Jag vill ha en first person karaktär vad det lider men vi kan ta det sen. Just nu vill jag ha Water. Så vi öppnar Water. Importerar allt som finns i Water. Det är mycket saker. Vatten är bökigt. Vatten är... Vatten är stort, helt enkelt. Jag vill titta på min terräng och jag vill titta på den rakt uppifrån. Så där, Vi har nu fått Waterpaketet och i Waterpaketet så följer det med några olika typer av vatten. Jag kör oftast med Water 4 måste jag säga, så vi drar in Water 4. Simpel eller advanced. Det är små skillnader dem emellan. Vi kan kika på det när ni har lust för det. Men vi drar in Water 4 advanced och placerar någonstans i våran värld. Jag vill inte att vattnet ska bara täcka upp den här lilla ytan i mitten. Så jag tar och skalar ut mitt vatten för jag vill att vattnet ska täcka hela min värld. så Jag skalar upp vattnet så att vattnet täcker hela världen. Cirka där. Lite större. Flytta lite på vattnet så att vattnet täcker världen lite bättre. Cirka så där. Nu täcker vattnet världen bättre. Så nu har vi vatten i världen. Strålande! Men som vi ser här i bilden så är vattnet för högt upp. Vi kan dra i spaken här för att ändra vattennivån i bilden. Och Jag har ju faktiskt en liten fusk vad det gäller vattnet. Jag vet hur långt upp vattnet ska vara. Eftersom vi har varit så vänliga och eftersom vi har använt oss av L3DT för att generera världen så har vi även genererat var någonstans vattnet är. Jag använder den här informationen för att återvända till Unity. Zooma in i min bild här. Här kan jag nämligen lite lättare se hur högt upp vattnet ska vara. Jag brukar göra på det här sättet. Jag drar helt sonika i vattenreglagena till det här verkar stämma någorlunda. Ibland behöver man gå efter och justera plattheten på världen och så vidare för att få det här precis som man hade tänkt sig. Men om vi nu kikar på hur vattnet har lagt sig här så verkar det vara någorlunda rätt i alla fall. Det här kan vi alltid tweaka till vad det lider. här. Den här tunna vattenklumpen i mitten är ganska avslöjande. Jag ser att jag behöver kanske sänka vattennivån lite, lite grann för att fylla upp vatten i den där pölen. Ungefär sådär. Nu har vi fått in lite vatten i den här också. Jag tycker att vi tar och drar in vår spelare så att vi kan titta på våran värld. Vi tar under Asset Import package och Custom. Jag vill importera min first person character. Vi importerar allt som har med first person gubben att göra. Jag vet att first person karaktären innehåller en kamera. Så jag markerar min kamera och tar bort kameran. Markerar min first person prefab. Och drar in first person och jag vill ha han någonstans här borta. Där vi kan liksom titta på vattnet ganska nära. Ungefär där får min first person vara. Skulle kunna rotera han lite grann också så att vi tittar på vattnet när vi startar igång spelet. Var är vattnet? Har jag tappat vattnet? <laughs> Se där är vatten och nu är han innanför vattnet. Typ där. Då ska han titta åt det andra hållet. Jag tappar bort mitt vatten hela tiden. Ah, skitsamma. Vi kör play istället. Här har vi världen som blev genererad utifrån L3D3. Här borta har vi vårt vatten. Och jag ser ju att eh, två saker. Dels så är världen i mitt tycke alldeles för bergig. Så jag vill jämna till världen. Den ser väldigt väldigt hård ut. Så jag markerar min terräng. Höjden på den här ska inte vara 150. Vi drar ner den ordentligt till kanske 70. Det är lite jämnare. Vattnet ser vi. Vattnet kom helt fel nu. Vi behöver sänka ner vattennivån en del för att komma rätt. Ungefär dit. Ja. På samma sätt som jag gjorde förut så brukar jag zooma in. Jag brukar zooma in i kartan och titta så att vattnet kommer på precis rätt ställe. Men eh, vi gör det lite fort nu tycker jag. Det är ni som får göra det bra. så där Vi tar och trycker på och play igen. Världen är klart plattare och trevligare. Om vi tar och springer bort till vattnet så ser vi hur vattnet ser ut här. Och... Eh, det här vattnet. Jag tycker det ser ut att röra sig lite för kraftigt. Vi kan ändra på det där hur vattnet ska liksom se ut och hur vattnet ska röra på sig. Vi stoppar den där scenen och tar bort Maximize on play. Hoppar tillbaka in i spelet. Springer bort till vattnet återigen. Så att vi kan titta på vattnet under tiden vi grejer med det här. Jag ser nu att vattnet ser ut att vara lite för kraftigt. Det rör sig lite för fort. Nu är det ju visserligen... Nu är det så att vi tittar ju faktiskt rakt ut över havet och där... Där är det väl mer okej okay om vattnet rör sig kraftigare. Det brukar det oftast göra. Mer kraftigt än i en sjö i alla fall. Så, men jag vill ändå lugna ner vattnet en aning så jag tänkte vi tar och gör det. Jag trycker under min prefab vattnet. Jag har massa olika tiles och de här tilesen kan jag nu ändra på för att få det här som jag vill. Om vi tittar på vår spelare så kan jag nu genom att markera en tile och under dess shader. Vi vecklar ut shadern och ser att vi har här en massa inställningar för hur vattnet ska agera. Vi har frekvens, steepness, speed och så vidare satt på de här vattnen. Om vi drar ner amplituden till kanske hälften. 0,7,3,08,1 Frekvensen på vattnet har vi och dra ner det också lite grann så att de blir lite lugnare helt enkelt. Jag halverar i princip siffrorna här. Hur fort ska de gå? Minus 1, 1,5 och 1,5. Jag minskar helt enkelt hastigheten på vattnet och vi kan väl ta och kika på hur det ser ut nu. Ofta så kan man använda ta bort maximize on play och titta på vattnet för att helt enkelt Se hur det här verkar se ut. Om vi tar och springer bort till något annat hav nu och tittar på hur det, eller vi tittar inte på havet, vi tittar på hur det kan se ut på en liten vattenklump som vi har någonstans. Och där, här ser vi i alla fall en liten blick av vattnet och det där verkar ju röra sig lite lugnare tycker jag. Så nu tycker jag att vattnet börjar se någorlunda okej okay ut. Det finns saker att göra. Vattnet är för högt upp. Det ser ju till och med ja och det är fortfarande för mycket vågor och så vidare. Men eh, vi skippar det där än så länge. Eh, vad vill jag ha mer? Ja, vad behövs för att göra den här världen trolig. Jag tycker träd, så vi tar väl och skapar oss lite träd. Återigen. Import package, custom package och importerar mitt paket som heter Trees som även är Trees som är från standard assets med den skillnaden att jag har grejat lite grann med träden. Träden har i originalet har de en väldigt, väldigt fin upplösning på alla grenar och bark och grejer så jag har skalat ner lite grann på texturkvaliteten där för att det ska passa sig lite bättre för att det i ett spel faktiskt. Så lite grann har jag fixat med de här texturerna. Jag har nu importerat paketet SpeedTree som ligger i Standard Assets och jag vill nu måla lite träd så vi tar väl och markerar vår terräng. Hittar knappen Paint Trees. Och vi får upp den här rutan. Jag tar och lägger till lite träd i den här. Och det finns ju en broadleaf som ser ut på... Vi tar och tittar på hur broadleaf ser ut. Broadleaf ser ut på det där sättet. Jag har en Conifier som ser ut som på det där sättet. Och jag har en palm som ser ut på det där sättet. Eftersom det här är en mer vanlig värld så skulle jag säga att exempelvis palmen ser fel ut. Broadleaf ser också lite fel ut men conifer den ser ganska rätt ut för ändamålet så Conifier-träd vill jag lägga på här. Edit Trees, Add Trees. Jag väljer min conifer genom att Dragon droppar den dit och trycker på Add. Jag skulle nu kunna göra som så att jag tar helt sonika och målar lite träd. Om vi tittar på hur de här träden blev. Då blev det en ganska tät skog av träd där. Det finns ett annat sätt som jag faktiskt gillar. Vi tar och håller inne skiftknappen och suddar trädena som vi hade där. Om vi tar och tittar på hela våran värld så har vi en knapp som heter Place Trees. Hur många träd vill jag ha? Låt oss säga att... Eh, 400 träd blir bra att börja med. Så jag väljer 400 träd och vi har nu fått upp en massa träd här och var. Vi kan nu välja att lägga på andra träd. Låt oss säga att vi tar och lägger till ett annat träd broadleaf exempelvis tar vi och drar upp. Placerar Broadway eller den kan vi måla faktiskt. Vi tar och målar med en ganska stor brush. Med ganska liten opacitet. Vi kan välja hur höga våra träd ska vara. Låt oss säga att de ska vara lite större sådär. Jag kan nu ta och måla träd. Som jag vill ha dem på den här ytan. Sådär. Nu har ju fått en liten blandning utav skog där. Hur naturligt är det att träd växer i vatten? Ja, inte minsta. Jag tar och håller inne skiftknappen. För att sudda alla träd som ligger antingen i vattnet eller precis vid vattenbrynet lite hastigt och lustigt. De träden vill jag ta bort. De träden vill jag ta bort. Där vill vi inte ha träd. Vi vill inte ha träd här omkring. Där har vi också lite vatten. Så jag går efter och tar bort träd som jag har placerat in här. Ungefär sådär. Vi kan nu ta och droppa våran first person karaktär och titta hur det här ser ut. Det ser ut som vi landade precis på ett träd. Ett träd har ju en, en Collider så att vi kan ju landa på träden och jag har dragit ner på kvaliteten på trädet men som vi ser så är det fortfarande fina träd som vi har placerat här. Massplace Trees gör dessutom... Här ser vi att det är en höjdskillnad mellan träd som är här nere och träd som är här uppe på kullen. Men Massplace Trees tar hänsyn till var, hur högt upp som våra träd... och hur, Den tar hänsyn till hur högt upp terrängen är. Och hur upp terrängen är, där kommer den då placera trädet ovanpå terrängen så att vi får hela tiden träd som sitter på terrängen. Så på det där sättet så kan vi då fixa i ordning både lite vatten och träd. Eh, jag tror jag målade på lite kraftigt med träd. Det här ser ut att vara värsta urskogen som vi är inne i. Men eh, på det där sättet så kan vi då använda L3DT för att generera oss en riktigt schyst värld. Och den här världen kan vi då lägga på exempelvis så vatten och träd och såna här saker på för att få det här att se lite trevligare ut. Så på det här sättet så kan vi då använda ett externt program och låta det programmet generera oss både highmaps och texturer och normalmaps och mycket, mycket annat som vi delitar i All hast där. Och på det sättet så kan vi då använda ett L3D3 eller liknande program för att kunna generera oss trevliga världar att spela runt i. Tack för mig.